Hej, Mona Kallenberg här på NetSmart. Idag ska vi titta på Lumio som är vår mjukvara här på Smart. Och för att du ska kunna skapa dig ett gratiskonto så går du in på smartboard.se. Det vill säga om du inte har några licenser på skolan eller i kommunen. Smartboard.se och här uppe står det Smartklubben. Och så scrollar du ner lite grann så finns det en liten ikon där det står skapa gratiskonto på Lumio. Så det är väldigt enkelt. Och här nere fyller du i dina uppgifter och sen skapa gratiskonto. Så är det klart. Nu går jag in på mitt Lumio-konto och det ligger där. Och nu vill jag, om jag inte har jobbat med något ämne tidigare, då börjar jag med en liten ny Lumio-fil här. Men sen kan det vara så att man har en PDF, en PowerPoint eller en notebook-fil till exempel liggande som man har jobbat med i många år och känner sig bekväm med. Och då kan du plocka in en PowerPoint i ditt Lumio-konto så att du kan infoga vissa delar som saknas i PowerPoint. Så nu väljer jag att ta in en fil om Sverige här, tänker jag att jag valde idag. Och då importeras den här filen här nu. Och det som är finessen då med att jobba på det här sättet är att dels att du inte behöver tänka att du ska börja lära dig ett helt nytt program. Utan du plockar in dina befintliga PowerPoint där du är bekväm med både texter och bilder. Och sen så kan du då infoga sådana kollaborativa funktioner som du har tillgång till i Lumio som inte finns i din PowerPoint. Den PowerPointen som du får in, eller den PowerPointen som du plockar in, den ligger kvar som en PowerPoint. Så det här är bara en kopia. Så nu har jag fått in den här filen här. Och då kan jag välja, beroende på vilken grupp jag ska jobba med, bockar ur där. Och sen så väljer jag då vilka sidor som jag vill ha in. Det kanske är allihopa nästan när jag tänker efter. Vi tar in riksdagshuset också och sen så räcker det. Klicka på lägg till. Och då läser den in sig nu precis med de sidorna som jag önskar. Och hamnar i redigeringsläget. Så nu ska jag börja redigera den här filen. Och då har jag en fin startsida här nu där det står tema Sverige. Men nu skulle jag vilja veta vad min grupp kan om det här temat. Det vill man ju alltid veta när man ska börja jobba med något. Så då klickar jag på plusset. Får upp det här smörgåsbordet. Där jag kan välja. Vad vill jag ha in nu i en fil? Jag vill ha in en shout it out. Och där har jag nu lite olika val. Jag kan välja att ta in en slumpmässig. Att eleverna skickar in. Och så kommer in sådär lite hipp som happ. Men jag kan också välja att få två eller fyra kategorier. Så då klickar jag där. Och där kan jag då skriva. Vad vill du veta om Sverige? Och på nästa så kan jag skriva. Vad vet du om Sverige? Och sen väljer jag här om jag vill att det ska komma in texter eller bilder. Och i det här fallet är det ju text jag vill ha in. Och sen så väljer jag antal inskick och det är två. Och där nere väljer jag om elevernas namn ska döljas eller visas. Du som pedagog kan alltid se vem som har skickat in vad. Så att den här processen är ju väldigt enkel att göra. Det är bara att följa de här stegen så är funktionen klar. Så klickar jag på nästa. Och där kan jag välja om jag vill ha en klassisk vy. Eller om jag skulle vilja anpassa. Och när det kommer upp anpassa här under spelbaserade aktiviteter. Då är det alltid så att man kan lägga in en bakgrund som är kopplad till det temat man jobbar med. I det här fallet skulle jag ju då kunna till exempel gå in och lägga en bild på Sverige här. Och en till bild på Sverige kanske. Eller ett frågetecken eller någonting sånt. Och sen klickar jag på slut för. Nu gjorde inte jag den här. Nu visade jag bara stegen på hur det går tillväga. Sen tar vi en faktasida och det är lite det som är tanken med att du jobbar på det här sättet. Att man har en PowerPoint, man aktiverar eleverna med jämna mellanrum. Jag kanske kör två faktasidor där jag pratar mycket och sen vill jag att eleverna ska vara aktiva. Så då måste de hela tiden vara på hugget. Så nu pratar vi om en faktasida här och sen så pratar vi om en faktasida till. Och sen kommer vi till ett läge där jag kanske tycker att nu har vi pratat om till exempel vad vi har för djur i Sverige. Så nu ska eleverna få jobba lite grann med det. Då klickar jag på plusset här. Och sen återigen tänker efter, vad kan jag nyttja för det här då? Ja, men då vill jag ha en spelbaserad aktivitet. Alla de här 12 handlar om att du själv lägger in stoffet i övningen. Så att jobbar jag med små barn så kanske jag har rimord, katt och hatt. Och jobbar jag med äldre så kanske jag jobbar med kemiska formler till exempel. Så att det är du som fyller på stoffet. Och nu jobbar vi med Sverige. Så då ska jag ta och
jobba med djur i Sverige. Och då passar ju den här sortera. Om man inte vet vilken övning som passar bäst, då kan man klicka på den här lilla symbolen här uppe i hörnan. Då får man ett exempel på. Och här ser ni ju då att man ska para ihop olika saker. Det kan ju vara böcker och författare eller sagofigurer och sådär. Så att, klicka på den lilla symbolen om du vill veta hur övningen fungerar. Nu vill jag i alla fall ha en här som är sortera. Då ska jag bara ge ett litet exempel här. Att här uppe skriver ni då till exempel djur i Sverige. Och på den här sidan så skriver man djur ute i världen. Och sen kan man antingen skriva, ange text eller lägga till bild. Och samma sak där. Så att det beror på om man jobbar med barn som kan läsa eller inte. Jag har gjort den här övningen, ni vet, så där som i matlagningsprogram. Så att jag ska plocka in den från mitt eget bibliotek. Så får ni se hur man gör det också. Och då klickar jag här igen. Och sen kan jag importera en resurs här. Och då står det mitt bibliotek där. Så att när du har jobbat ett tag med Lumio så har du ju massa bra saker som ligger där. Och då går jag och tittar på den här som heter Sverige också. Och väljer den. Och där har jag då lite olika djur i Sverige och världen. Och hur stor del av Sveriges yta täcks av skog. Den vill vi också ha in. Och sen lite städer här så att jag plockar in alla de här tre tänker jag. Så, och då kan vi ju titta på den här, förhandsgranska den, hur den ser ut. Om jag kanske vill ändra någonting från när jag jobbar med den sist, djur i Sverige. Här har vi en liten igelkott. Klickar man på den lilla blåa kvadraten så blir bilden större. Igelkott, och där har vi en tiger. Och drar man nu den dit, tjup, så försvinner den. Drar jag tigern in i Sverige, det går inte. Och djur ut i världen. Så funkar den. Klickar jag på krysset där uppe. Och sen så går vi vidare. Jag tog in den där också. Hur stor del av Sveriges yta täcks av skog. Och där har jag lagt in en liten länk till en faktasida. Och vill ni göra det så klickar ni på den symbolen. Och har kopierat en webbsida och skriver in den länken där helt enkelt. Så på det sättet kan man förbereda så att man hela tiden är beredd på att länka ut till faktasidor. Ja, då ska vi gå vidare här. Och där har vi en faktasida om största städerna i Sverige. Sen vill jag ju kanske att vi ska antingen titta på en film kopplat till någonting som händer i Sverige. Sjunga lite kanske eller röra lite på sig. Så då klickar jag på YouTube-klipp här. Och då kan vi skriva exempelvis... Ja, vi skriver Sverige. Sveriges nationalsång. Det passar väl jättebra. Så, där finns det massor att välja på. Här är text också, så den tar vi. Klicka på den och lägger till den. Och här får du in alla YouTube-klipp som du önskar utan reklam. Så där kan man också köra igång direkt och sjunga Sveriges nationalsång. Så det blir jättebra. Så nu klickar vi vidare här. Och där kommer vi till Riksvapnet. Efter det här så kanske jag faktiskt vill göra en individuell övning. För nu har vi pratat mycket, vi har sjungit. Ja, efter den här faktasidan om Riksvapnet så tänker jag att jag ska aktivera eleverna igen. Och då klickar jag här på plusset, hela tiden plusset, för att komma till det här smörgåsbordet och tänka efter vad man vill infoga i filen. Och nu vill jag infoga en ny sida. Och här finns det ju, dels så finns ju nya sidor, tomma sidor. Det finns också streckade, rutade, randade sidor att plocka in. Och massor av olika mallar här. Under varje sån här mall så finns det ungefär 25 stycken med samma tema. Med olika kolumner och så vidare. Så här är det bara att gå in och klicka och titta vad man vill ha in. Men jag vill faktiskt bara ha in en ny tom sida där nu. Här skulle jag kunna skriva nu, men jag berättar istället hur ni kan göra. Så här kan man då skriva uppgiften som jag vill skicka ut till elevernas digitala enheter. Och då tänker jag att man skulle kunna göra en individuell uppgift nu. Har man pratat om Sverige, vårt land. Om alla var statsminister, vad skulle man bestämma då? Det är en ganska rolig fråga. Det kan bli ett stort diskussionsämne. Så det skriver man här då med det här textverktyget. Om du var statsminister, vad skulle du bestämma då?
Och sen för att göra det här till en individuell övning så klickar du här uppe. Här är en liten trollstav med tre stycken stjärnor. Där kan jag välja att göra en individuell övning av just den här sidan. Så då ser ni att det har blivit en individuell aktivitet som jag skickar ut till de enskilda eleverna att jobba med. Och som sen kan presenteras genom att klicka på deras namn här när de har gjort den, när jag kör den här i klassrummet. Så, sen klickar jag mig vidare här på plusset igen. Och tänker, nu har vi nästan varit och tittat på alla ställen, men här finns någonting som kan vara väldigt bra för matte- och NO-lärare. Det finns väldigt mycket övningar, till skillnad mot de här spelbaserade aktiviteterna där du själv fyller på med stoffet, så är de här färdiga. De kan man inte ändra på något sätt. Så att här kan du titta. Vad finns massor av roliga här. Här är om statisk elektricitet, ni vet ballonger som får håret att stå ut och fastna på väggen och sådär. Så den kan vara rolig, det har ju alla sett när man har varit på kalas. Hur det fungerar. Där kan man förhandstitta på den och så tänker jag kanske att ja, den var ju jättebra. Den sparar jag ner till min lektion. Så då sparas den ner där. Ja, nu är jag nöjd för första lektionen här på vårt Sverigetema. Jag har ju gjort massor av saker här, flikat in massor av olika kollaborativa övningar från den PowerPointen som jag plockade in i min Lumio-fil. Jag slutför redigeringen. Och här är jag nu i det läget att jag kan börja köra lektionen för mina elever. Och sen när jag har gjort det så kommer jag kanske ut i personalrummet och berätta att vi har jobbat med Sverigetema och jag har gjort en fil i Lumio. Och då är det säkert så att några stycken vill ha den och då vill jag såklart dela med mig. Så då klickar jag här uppe på de tre strecken och avslutar lektionen. Och där har man tre stycken små prickar. Då klickar jag där och sen står det dela länk. Och då kommer jag direkt hit att jag kan dela länken till mina elever. Först och främst om jag skulle vilja, och det har jag i så fall gjort kanske i slutet på lektionen. Klickat där, lagt länken på någon lärportal eller vad ni har för delningsmöjligheter. Samma sak här om jag skulle vilja dela till mina kollegor. Då kopierar jag den länken och delar till de kollegorna som vill ha. Och här blir ju då det en redigeringsbar fil för kollegorna så att de direkt kan lägga till eller ta bort saker som anpassas efter deras grupp. Ja, innan vi slutar nu så ska jag berätta två saker till. Jag klickar bort den där och sen går jag upp här och går in på våran hemsida igen. Smartboard.se. Och där klickar du på Smartklubben som är vår användarförening. Scrolla ner lite grann. Och där har vi exempellektioner. För att du ska få en bra kom igång hjälp när du vill börja jobba med Lumio. Så finns det massor av lektioner här. Här är multiplikationstabellen med lite labyrinter. Vi har kroppen, pidagen, kvinnodagen, solsystemet, världsreligionerna. Så här får du helt enkelt söka. Och här ligger också lite uppdelat efter ämnen. Alla de här exempellektionerna är redigerbara så du kan lägga till saker och du kan ta bort saker. Nu har det här varit en väldigt liten kort stund så att för att du ska få en liten vidare blick om Lumio så kan jag också berätta att vi har kostnadsfria webbinarier där du kan anmäla dig. Och här scrollar jag nu upp lite grann så kan ni se. Vi har Lumio här. Och det ligger ungefär 2-3 månader i taget så att sen fyller vi på när de här datumerna är förbi. Vi har också om Smartboard IQ-skärmen, den skärmen som jag jobbar på här. Så här är det bara att kostnadsfritt anmäla sig för att få veta mer om både Lumio och Smartboard. Så med det så tänker jag säga hej då och nu har du fått en liten inblick i hur du kan jobba med Lumio i alla fall, så välkomna och anmäla dig till våra webbinarier.